Hallå allesammans, det är måndag och... Vänta, måndag? Ja, för Microsoft har nämligen släppt en sån cool uppdatering till hela Office-paketet att jag var tvungen att pusha ut det här en måndag och istället för torsdagar som jag oftast lägger ut videos på. Hörrni, det är så här, Microsoft har uppdaterat standardtemat till hela Office-sviten. Det är inte längre Calibri som är den normala fonten eller default-fonten som man får när man startar Office. Varken Word, PowerPoint, Excel, ja du vet hela sviten. Utan nu är det Aptos Narrow. Och om vi klickar ut här så ser vi att här har jag skrivit Calibri med Calibri. För överraskande, här har jag skrivit Aptos Narrow. Så ser man att den är lite mer, ja, narrow helt enkelt. Märkligt va? Och titta här, färgpaletten är annorlunda. De har fått den här snygga lila tonen här istället för det som har varit tidigare. Ja, så här ser det alltså ut i Excel. Hur ser det ut i Word då? Puff, så får vi Word. Kolla här. Här är Aptos som är default. Och även här så har du de snygga lila färgerna och de här grönare. Både lite mer intensiv grön och lite mindre intensivt grön. Puff, så får vi också se det i PowerPoint. Kolla här. Här ser vi att det är Aptos Display som är rubriken. Och brödtexten är i Aptos. Och även här inne så har du de här fina färgerna. Ja, så här ser alltså default-temat ut i Office nu för tiden. Många har ju Office-program där ens IT-avdelning eller marknadsavdelning eller så har bestämt vilket tema som ska vara default. Och du vet, i Excel så kan du ändra det här ganska enkelt genom att gå in på sidlayout och välja färger. Här hittar du en hel radda olika såna här som du kan välja på. Och väljer du en där så får du lite olika färger här och så. Brukar du använda dig av det här? Vad tycker du om de nya färgerna? Skriv jättegärna en kommentar. Jag är så nyfiken på att höra vad ni tycker om det här. Stort tack för att du har sett på det här. Jag heter David. Vi ses på torsdag igen, precis som vanligt då. Hej då!